När jag växte upp i Kista, då byggde man Ervingehallen, som var en idrottshall som var liksom centrerat runt i stadsdelen, så att säga. Idag är det inte lika självklart att man bygger en idrottsanläggning eller hall när man bygger en ny ort. Borde det vara det, tycker du? Ja, idrotten ska ju finnas med, likt kulturen. Så att det är väl ganska givet, säger jag. Sen är det väl frågan om att vad behövs på en plats. Tidigare har man ju noterat att killidrotten har fått ett försteg framför tjejidrotten, och därför har mycket satsat nu på ridning, som tyvärr fortfarande är väldigt kvinnodominerad, åtminstone när det handlar om de yngre åldrarna. Och att hitta det här med möjlighet att sticka ut och jogga, men att löpa har ju blivit en rejäl folksport. Ja, en ansökan ska i så fall vara inne redan under nästa år. Och det började bli, ska vi säga, förväntningar på sina håll, inte minst i Jämtland, om att det skulle finnas en ny chans. Vi har rätt goda kunskaper om vad ett sånt här evenemang kommer att kosta. Vi vet att det har inte blivit billigare. Och senast när frågan var uppe 2005 så kunde Statskontoret visa att det här skulle innebära en, ska jag säga, rejäl kostnad för landet på ganska många miljarder. Nu ser vi vad det kommande vinter-OS 2014 i Sochi, de officiella siffrorna för arrangemanget här, är 100 miljarder. Och jag vet inte vad det skulle bli i Östersund 2022, men hittills har vi inte sett någon förändring i den delen att man skulle krympa spelen. Att man skulle återgå kanske den nivå som var i Lillehammer på 90-talet. Så att naturligtvis vore det roligt att ha ett sånt stort engagemang. Vi har ju också gjort ett försök. Vi försökte i Stockholm. Och till stor del så föll det på att det fanns inget nationellt engagemang. Tvärtom, skulle jag säga. Det fanns rätt mycket motstånd i övriga delar av landet mot att Sverige, eller inte Sverige utan Stockholm, skulle få ett sommar-OS. Det här noterades av Internationella olympiska kommittén. Och jag kan väl säga att det finns många engagemang eller evenemang som vi skulle kunna söka ha glädje av. Men tyvärr tror jag inte att OS längre är möjligt för små länder som Sverige. Nu gick ju Jacques Rogge ut och sa att han tyckte att Sverige skulle söka vinter-OS då, i och med att vi är en bra nation när det gäller vinteridrott. Ja, men det är ju ganska naturligt att han går ut och välkomnar så många ansökningar som möjligt för att hålla den olympiska elden brinnande eller tanken vid liv. Självklart, det vore ju märkligt om han skulle avråda länder. Det skulle ju vara tjänstefel från hans sida. Han önskar naturligtvis att 40-50 länder skulle vara med och slåss om att arrangera ett OS. Så är det ju inte. Ser din egen bakgrund ut inom idrottsrörelsen? Ja, jag är en spontanidrottare, får jag väl säga. När jag var barn på 50-60-talen så fanns det inte så mycket organiserad idrott. Utan mycket hängde ju på vad familjen själv var intresserad av. Och i mitt fall så handlade det om skridskor och skidor och väldigt mycket vinteridrott. Och jag tillhörde de här som avskydde skolgymnastiken. Jag tycker det var förfärligt. Jag försökte smita så ofta jag kunde. Men jag har upptäckt idrotten mycket genom joggningen när jag var tonåring. Och jag var glad att jag har faktiskt en betydligt bättre kondition idag när jag är dryga 55 än jag hade när jag var tonåring. Vi pratar om att se på idrott då. Är det något speciellt lag du sympatiserar med i Stockholm som du går och kollar på matcher? Ja, Stockholms stolthet. Djurgården. Och därför tycker jag det är så oändligt sorgligt att det gick så illa för Djurgården hockey. Och jag tror att när glädjen har kanske stabiliserat lite grann hos vännerna AIK så kommer de också att beklaga det här. För att derbyn är faktiskt roliga och Stockholmsidrotten som sådan har mycket att vinna på att det finns flera starka lag. Så att Djurgården åkte ur, det är olyckligt för hela Stockholmsidrotten, tycker jag. Den nya samordnaren mot idrottsrelaterat våld, Björn Eriksson, ut på en presskonferens tillsammans med dig och berättade bland annat om det här som har varit väldigt omdebatterat med polisnoterna som går upp till 1 miljon kronor ungefär för både Djurgården och AIK att arrangera derby. Det tyckte han var fel så länge de är ett bolag som omfattas av 51%-regeln. Hur ställer du dig till den? Nej, men jag förstår klubbarnas upprördhet.
För att det är ju inte så att spelare, om vi talar om hockeyn i så kallade ideella föreningar, är väldigt lågt betalda. För det är ju ibland någonting som man brukar göra jämförelse mellan. Så att, att man kan finna ett mer rättvist system, det skulle jag i så fall välkomna. För att mycket av de här kostnaderna som bolagen nu åker på hänvisar sig också till sånt som sker kanske vid sidan om arenorna. Så att det finns flera frågor att beta i. Och vem är det som tar egentligen det slutgiltiga beslutet om hur den här tillämpningen ska ske? Är det regeringen, är det polisen, eller vem är det egentligen till slutändan som bestämmer vem som ska betala polisnotan? Ja, till stor del hänger det här faktiskt på idrotten själv i hur man väljer att organisera sig. Om man vill ha i bolag, för då har vi ju en lagstiftning. Och med min att vi har kvar samma lagstiftning, så måste i så fall det ske en förändring inom klubbarna själva. Om vi ser AIK Djurgården till exempel, de är väl bolag men som omfattas av 51%-regeln. Ska man tolka det då som att om de fortsätter att vara det, så tycker han att då ska de inte betala. Men om de går över och blir bolag och 51%-regeln försvinner, så ska de betala. Ja, det borde ju åtminstone vara några liknande regler. Och det finns ju flera olika förslag. Han lämnar ju ett antal olika möjligheter. Så att, låt nu det här förslaget gå ut på remiss, så får vi se hur reaktionerna blir från klubbarna. Men som jag har tolkat det, så lägger han rätt mycket av förväntningarna på klubbarna själva här. Då har vi en absolut sista fråga. Du har jobbat 6 år nu snart som idrotts- och kulturminister. Hur har det varit? Väldigt omväxlande. Vi har gjort stora förändringar på hela vårt område, vare sig det gäller media, kulturen och på idrottens område. Så att jag är otroligt glad över att vi har permanentat idrottslyftet, att vi nu har också en stabil finansiering av idrotten, inte samma beroende som tidigare fanns av svenska folkets spelande. Att vi också har lyft barnrättsperspektivet, det finns en hel del kvar att göra. Så att det som Björn Eriksson arbetar med, även om jag tycker att det har blivit bättre när det gäller det våld som är kopplat till arenaidrotten, så finns det fortfarande en hel del att göra. Och sen så önskar jag naturligtvis att idrottslyftet ska bli den breda satsning som den också är tänkt att vara.